इसका फिर से तने दो, ये आधार सो हर वी उम वी उम वी वी एम सुत्रेर बदले में हुत्तों इकन बर के मदन और सो हर वी नेगेटिव जेता उपहित दिल्तो उम ये इसका योर ऑर्डिंग पदों अदर में ओत्ता जेता सुत्रेर में हुत्तों Lika med 0. Så om jag ska multiplicera allt med negativ 1, varför det? Därför jag vill bli av med negativ där. Så har jag z upphöjt till 2. Så tar jag med, varför 8? Det ska vara z där. Så tar jag 8 z. Addera med 17 är lika med 0. Okej? Okay. Och då har vi z är lika med. Vi har ju vårt p som är negativ 8 och q är 17. Z är lika med negativ 8 genom 2 plus minus roten ur negativ 8 genom 2 upphöjt till 2 subtraherar med 17. Så har vi 4 där plus minus 4 är ju 16, så har vi 16 minus 17. Då har vi 4 plus minus negativ 1. Nej, inte i. Jag är för ut. Negativ 1 är ju i upphöjt till 2. Så har vi 4 plus minus i upphöjt till 2. Då har vi 4 plus minus i. Så vårt zeta 1 är 4 minus i. Z2 är 4 plus i. Ska vi titta på b? Om vi multiplicerar in, eller inte multiplicerar in, det är kvadreringsregel på båda. Så har vi x upphöjt till 2. Addera med 2 multiplicerar med x multiplicerar med 4. Addera med 4 upphöjt till 2. Sen har vi plus x upphöjt till 2. Subtraherar med 2 multiplicerar med x multiplicerar med 6. Addera med 6 upphöjt till 2 är lika med 68. Då har vi 2x upphöjt till 2 som ni ser här. Nummer 2 där och den. Och sen har vi 8x och det ska vara x där. Jag glömde. Nej, där är den x där. 8x minus 12x, det är negativ 4x. Så den här, det är 8. Och den här är negativ 12. Då blir det bara negativ 4x kvar där. Och sen har vi 16 plus 36. Vad blir det? 52. Plus 52 är lika med 68. Om vi sätter i båda led med 68 då. Så får vi 2x upphöjt till 2. Så tar vi med 4x. Så tar vi med 16. 8 minus 2. Ja, 16 är lika med 0. Okej. Om vi dividerar varje term med 2. Så får vi x upphöjt till 2. Så tar vi med 4x. Nej, 2x. Så tar jag med 8. Är lika med 0. Okej, då vet vi att p är lika med negativ 2. Och sen q är negativ 8. Så x är lika med negativ 2 genom 2 plus minus roten ur. Negativ 2 genom 2 upphöjt till 2 subtraherar med negativ 8. Så har vi 1 där plus minus roten ur 1 plus 8. Så 1 plus minus roten ur 9 är 3. Så x sub 1 är lika med 1 minus 3. Det är negativ 2. X sub 2 är lika med 1 plus 3. Är lika med 4.